Vi åker, vi sadlar, vi hoppar, vi badar. Gräsda är kul. Frågar alla människor. Det var fan inte! Ska vi upp en? Var kommer det ifrån? Var det kommer ifrån? Nej! Och vi svarar alltid. Och vi svarar alltid. Vi kommer ifrån Gränsö. Vi kommer ifrån Gränsö. Högre! Kom igen, jag vet att ni kan bättre, okej? Från början nu! Hur börjar Vart vi går? Vart vi går? Vart vi går? Frågar alla människor. Frågar alla människor. Jag vill att hela salen ska höra! Förstår ni? Uppfattat? Ja. Okej, frågar alla människor. Frågar alla människor. Vart vi kommer ifrån? Vart vi kommer ifrån? Och vi svarar alltid. Och vi svarar alltid. Vi kommer ifrån Gränsö. Vi kommer ifrån Gränsö. Sköna gröna Gränsö. Sköna gröna Gränsö. Och om de inte hör oss. Och om de inte hör oss. Så måste de vara döva. Så måste de vara döva. Jättedöva. Jättedöva. Bra! Idag så ska vi hoppa på en stor hoppbana. Det är över 30 grader. Faktiskt. Ja, men alltså man får ju fett snygg på kebränna. Vi kan ju inte sjunga som uppvärmning istället för att bara skippa runt. Alltså, ja, vi kan ju testa den metoden. Ja. Jag räknar in er. Ja, var beredda. 1 och 2 och 1, 2, 3, 4. Rosa, den rara, den helt underbara. Hon flagnar och slagnar. Hon hoppar på. Flagnar och flagnar. För många gånger. Då kommer Petra och smörjer igen. Hoppa bra. För då blir Rosa jätteglad. Om vi kommer få värmeslag. Så att vi ramlar av. Morris är taggad och Viva hon svävar och Mischa hon stannar nästan jämt. Pinja hon lider och Kanja. Ja, men hon är fläckig. Och Leo han bockar och kastar av en. Hoppar bra, för då blir Rosa jätteglad. Och det kommer också kännas bra. Men hallå,